Hej, jag heter Erik och jag är regissör för föreställningen Revolutionens år. Och det här är Robin. Hej, jag heter Robin Paulsson Björkman, jag är producent. För ungefär 4,5 år sedan så rapporterade riksmedia om att ledande Sverigedemokrater hade beväpnat sig med järnrör och gått ut och anfört rasistiska och aggressiva utspel. Då trodde många att det skulle leda till att det skulle verka kontraproduktivt. Men istället så ökade de i opinionsundersökningarna och tog sedan plats och tågade in i Sveriges riksdag. Sen har det hänt ganska mycket sedan dess. Nazister i Svenskarnas parti, renodlat nazistiskt parti, marscherar och skanderar på våra gator och torg. I morse när jag skrev på radion i pausen på morgonvärlden så rapporteras det om att nazister har ristat in hakkors i lacken på parkerade bilar i Trollhättan. Allting går igen ur tidens grums och mögel. Stiger fram en skrämmande fantom. Och den fantomen skulle vi vilja varna för och ställa ut en varningstriangel framför. Så Robin, du kan väl läsa lite om Revolutionens år på vårt säljblad, vår säljtext. Ja, precis. Om detta viktiga ämne så kommer jag spela främst för högstadie och gymnasium, men även för övriga åldrar. Jag ska läsa säljbladet här helt enkelt. Kora har kommit till Sverige från Irak. Hon har flytt för sitt liv och försöker starta om på nytt hos oss i Sverige. Ove och Pia sitter uppkrupna i en soffa och håller valvaka. Men det som skulle bli ett fredagsmys framför tvn blir en dragkamp om värderingar av ordets makt. På Oves arbetsplats Infratest jobbar också Kora som städerska, outsourcad av ett bemanningsföretag. Platschefen på Infratest heter Roger. En lustigkurre som gillar att skoja om ordet negervåld. Under tiden tillverkar någon en bomb av flygbränsle och konstgödsel. Revolutionens år sveper över ett antal reella händelser som inträffat i vår samtid, nära oss i tid och rum, men ger också en bakgrund och ett historiskt perspektiv. Föreställningen väcker frågor om likheter och skillnader mellan de lätt fientliga invandrarkritiska åsikterna och den rena extremismen. Pjäsen är tänkt att kunna lägga till grund för ett vidare samtal om demokrati och främlingsfientlighet. Pjäsen är specialskriven för Göteborgs Dramatiska Teater av Jonathan Lehtonen, som tidigare med starkt samhällsengagemang skrivit för bland annat Ungsen Öst, Uppsala Stadsteater och Angeredsteatern. Ja, det var det. Ja, och nu så får jag hälsa då Andreas och Susanne välkomna in på scen. Så ska de visa ett par utsnitt ur föreställningen. Därför att så som det ser ut nu avfolkas landsbygden, och landsbygden har i alla tider varit det pulserande hjärtat, blodet i venerna. Och därför måste vi förmå folk att bosätta sig där, därför att vi måste upprätthålla en viss tradition. Alltså det är det de inte fattar. De fattar inte. Om vi ska göra en revolution, och nu menar jag verkligen göra skillnad, så måste vi utgå ifrån någonting substantiellt. Vi måste börja prata om våra resurser. Se det som ett hushåll. Hushålla med våra resurser. Det för att det här duger inte. Man kan inte börja en revolution från mitten, det måste liksom starta från grunden. Och det måste vara någonting. Om inte vi tar det här på allvar
så blir det allting bara en fis i rymden. Och ingen kommer ens komma ihåg vad vi gjorde i vår tid. Jag var emot regimen. Man pratar inte om det, men jag personligen var emot. Att sätta sig upp mot makten, att göra revolution, har aldrig varit något alternativ. Det viktigaste som människa är väl först och främst att överleva. Att överleva som en grupp av familjer eller samhälle, vad vet jag? Eller bara som människa. Som människor. Vi var ganska många som var emot regimen. Men det var på grund av diktaturen som min familj flydde hit. Jag pratar helst inte om det, men fram till en viss punkt hade vi en ställning i samhället. Inte den viktigaste, men inte heller den oviktigaste. Vi var precis som de alla andra. Som ni är. Du, som du, som du. Men vi blev av med allt. Oavsett utbildning, oavsett klass, oavsett vad. Kommer man alltid fram till samma fråga när man blir av med allt. Varför? Varför måste jag tvingas att lämna mitt hemland? Lämna mina rötter och komma hit? Vet någon av er varför? Har ni ens tänkt på den? Jag kanske förlorade allt. Men någonting jag har kvar med mig. Inom dig. Och det är mina minnen. Och det är just de som ingen kan ta ifrån mig. Tro mig. Man vill inte förlora allt. Man vill inte förlora allt. Det jag menar är att vi måste ta oss ut ifrån våra forum. Ut ur lägenheterna, ut i verkligheten. Det är dags att sluta tjafsa, det är tid för handling. Men vår frihet är begränsad. Vår frihet har kommit att bli begränsad på grund av alla liberala B-förrädare som plötsligt finns överallt. Revolutionen är naturligtvis viktig på vilket forum den än förs, men jag är nu redo att ta saken vidare. Bröder, tiden för dialog är ute. Tiden för väpnat motstånd har kommit. En väpnad revolution. En verklig handling. Det jag menar är att vi måste ta oss ut ifrån våra forumen. Ut i verkligheten. En verklig handling marknadsför målet med revolutionen. Det är därför det krävs offer. Det är därför det krävs blod. Riktigt blod. Jag behöver en arena. En scen. Det krävs en teater därför att handlingen blir inte ett verk utan en publik. Och det måste vara någonting. Någonting riktigt. Det jag behöver nu, det är 30 liter modellflygbränsle och 6 ton konstgödsel. Och patroner. Kaliber 223 Winchester. Det är allt. Jag behöver ingen uppbackning. Jag klarar mig själv. Man måste vara stark. Jag får tårar i ögonen när jag tänker på bönetruppen. Bagdad, bönetruppen. Inte jättetroende, men det är fint med idén om Gud ur ett teoretiskt perspektiv.
Gud för de allra flesta är någonting obegripligt vackert. Och jag blir påmind om Gud särskilt i sitt gryningsbön. Jag tror att Gud måste lukta som Bagdads alla rosor i gryningen. Nej, jag har aldrig varit troende mer än till tradition. Och nu är jag här. På grund av omständigheter som jag inte tänker gå in på. Politikgruppen. Vad annars? Akademiker. Jag var den yngsta doktorerande kvinnan på universitetet. Jag undervisade statistik utifrån konsum. Och Manpower skickade mig till den här för att städa på infratest. Jo. Ibland tror jag att det kanske finns en Gud. Och om Gud finns så måste han ha ett märkligt sinne för humor. Eller hur, gubben? Rabbi, ehtena, salat al-mustaqim! Gud, nu är det din tur. Hjälp oss att hitta den ljusa vägen. Allahu Akbar! گل گلدون من شکسته در باد تو بیا تا دلم نکرده فریاد گل شب بودیه شبو نمیده کی گل شب رو از شاخ چی